Det absolut viktigaste för fakulteten under 2018 är att vi har lyckats vända de senaste årens negativa utfall i utbildningsuppdraget. Och tack vare allt hårt arbete som ni har lagt ner runt omkring på institutionerna så ser vi nu positiva siffror och det är fantastiskt roligt. Tack så mycket för det. Det andra som är väldigt viktigt för fakulteten är att vi fortsätter den positiva trenden vad gäller att attrahera externa forskningsbidrag. De senaste 5 åren har institutionerna vid fakulteten ökat extern forskningsfinansiering med 30% och det är fantastiskt bra. Det gäller såväl nationella som prestigefyllda internationella forskningsanslag. Andra viktiga saker som har hänt på fakulteten under 2018 det är att vi har färdigställt GU:s största ALC-sal med plats för upp till 100 studenter. Det är en ljus, luftig och härlig sal som inspirerar till studentaktivitet och lärarstudentutbyte och det är en del i vår satsning på nya högskolepedagogiska metoder. Vi har också fått igång fakultetens gemensamma forskarutbildningskurs i forskningsetik som är en av de 4 fakultetsgemensamma kurserna som vi har på fakulteten. Och sen så har vi fått en ny fakultetsledning, 2 nya prefekter och 2 nya institutionsledningar. Fokus under kommande år kommer att bli fortsatt kvalitetsutveckling inom fakulteten och när det gäller kvalitetsutveckling i utbildning så är fokus på erfarenhetsutbyte inom fakulteten mellan institutionerna men också över fakulteter. Vi fortsätter också med de externa kvalitetsutvärderingarna och med benchmarking mellan olika lärosäten. När det gäller kvalitetsutveckling i forskning så är det RED 19 som är i fokus. Det är ju GU:s stora forskningsutvärdering där all forskning vid GU utvärderas. Vi kommer också fokusera på kvalitetsutveckling vad gäller handläggnings- och beslutsprocesser vid fakulteten som delvis en del i jämställdhetsarbetet. Det kommer att vara fokus på att utveckla policies och handläggningsordningar, årshjul och så vidare för att säkerställa transparens och rättssäkerhet i alla besluts- och handläggningsprocesser. Vi kommer också att fokusera på arbetsmiljöarbete och då på att modernisera och tillgängliggöra våra utbildningssalar. Det finns ett stort behov av det här på flera ställen och det kommer att förbättra arbetsmiljön för såväl lärare som studenter. De trender som vi ser som kommer att påverka oss framöver är bland annat GU:s nya visions- och strategiarbete som startar under nästa år och där vi vet att ett fokus kommer att bli på grundläggande akademiska värden som ett svar på strömningar som finns i samhället just nu. Och där vi ser det som oerhört väsentligt att fokusera på såväl interna som externa arenor för ett konstruktivt, öppet diskussionsklimat runt omkring forskning och fakta. En annan sak som vi behöver förhålla oss till är studenternas förändrade vanor där vi ser en ökad efterfrågan på sammanhållna program med en tydlig yrkesinriktning. Samtidigt så är studenterna också mer rörliga och byter inriktning på sina studier under studiernas gång i högre utsträckning än tidigare. Något som vi måste förhålla oss till i vår planering av utbildningsutbudet. Avslutningsvis vill jag tacka alla för fantastiskt arbete under 2018 och hoppas att 2019 blir ett arbetsår fyllt med nyfikenhet och arbetsglädje som för oss tillsammans mot högsta möjliga kvalitet och samhällsrelevans i alla våra verksamheter.